Isekam. Är det min? Den blev din. Vem är det då? Det är din, okej. Okay. Ja, precis. Jag gav precis Herre Defus en vattenflaska. Han vill inte ha den. Ja, nej. Du är fel. Den är öppnad, ser ut som. Har du basilskräck? Ja. Är det rag? Okej. Okay. Fan. För övrigt verkar det som Tempest har i miss. Precis, där är bort. Ja. Plus med ulti, så kan bli en intressant kombination. Om man nu känner att använda för. Nej, jag tror inte det. De kommer nog lägga den bort istället. Försöka pusha tillbaka lanen. Det bästa jag kan avisera att hon håller på och försöker denia creepsen. Se vad som kommer hända. Båda lagen hade ju en... Okej, nu blir det en cheater. Kommer... Och ultin. Ja, dubbel ulti. Det är easy kill. Easy kill, mycket damage. Däremot gick ju två ultis med i den smällen, så jag vet inte ifall det kommer sluta så bra senare. Det var på lite grann hur länge det tar när de behöver den liksom. Ja, de fick ju tornet bara. Nu är ju låg fan chansen liksom för... Ja, de fick Pebbles mid också. Det för att trattarna här. Går riktigt bra för Lidia-sidan just nu. Och leder rätt så rejält med både guld och experience. Se vad Kronos har att bidra med snart. Han borde ha rätt, han har fått sina steamboots. Så ifall han kommer vad han kommer gå för nästa item, ifall det kommer vara en cleaver eller en helmade Black Leader som många föredrar för att han är rätt squishy i början. Sen har han inte späckat så mycket på sin Q eller W, så han är... Det är lite intressant, för många gillar att späcka Q först för att få liksom den damagen. Det finns ingen sån där speciell, okej, okay, här ska du göra, eller är det, finns det mer ett eftertycke och smak? Eller? Ja, det är väl så. Just nu tycker jag att han borde ha kört rätt mycket på Q, just för att de har en Witchlayer som snart är level 6. Okay. Så då kommer det bli en rätt lätt kill på Pharaoh, liksom med ultin. Så verkar bli hända någonting mid nu. Ja, det samlas lite grann folk, så jag tror inte det kommer bli någonting av det dock, eftersom Molaxus står där och väntar. Så eventuellt de kan försöka få en... Ja, nu kör de. Nu kör de. Oh. Nej, okej. Okay. De har väljat att backa undan. Det var intressant. I och för sig, både Plagar är på level 6 och har en del damage, men jag tror att... Nej, de hade inga creeps i närheten direkt heller, så han kunde lika väl ha kört det. Ja. Pharaoh nästan ingen mana. Råd med en Val of Mummies i alla fall. Det är en fördel. Ja, det är ju det han behöver för att kunna överleva. Ja. Det är väldigt sällan man ser Staff of the Master på. På Pharaoh? På Pharaoh. Ja, det är väl för att man inte har teamfight så det är... Alltså, han dör ju nästan med en gång i teamfightsen. Just att det är han som går in först. Och nu kommer det antagligen bli en kill här. Fall, nej, de valde att inte köra med ulti och allt. Han har ju... För sen nu, Witchlayer är ju bara level 5. Så han har ju inte ultina. Men Kronos har... Jag tror ja, att de men det var lite för nära tornet. Jag tror de bara fokuserade på att... Jo, men det är ju det att ifall Kronos lägger ultin på tornet så kan inte tornet attackera. Jaha, okej. Ja, nu kör de då istället. Ja, där kommer det. Witchlayer ulti som jag pratade om tidigare. Yeah. Och ja. Den ulti passar ju perfekt där. Ja, det är ju synd om Kronos som missar lite färre där. Men skitsamma. Däremot håller Blackfoot på att få strykar. Mycket damage som fick ut där. Men, oj, och missade att de fått en tier 2-torn. Alltså... Det är lugnt, det är lugnt. Vi har många besökare här idag. Tröjan är inne. Och fråga, då fick fråga Pebbles och, eller Playground, förlåt. Fråga Fini. Jag drar. Och Paraxus. Kan du inte ha vår autograf då? Vill du inte ha en autograf? Säker på att du vill ha en autograf? Alltså folk älskar oss då. Jag vet att du vill ha en. De vet bara in i ryggmärgen. Ja, liksom, vi kommer bli dökända sen.
Ja, ja. Vi sitter här och kastar på svenska. Mm. Jag som inte spelat Heroes of New Earth på snart ett år. Om inte mer. Och ja, du spelade Heroes of New Earth senast igår. Ja, det är det faktiskt. Ja, exakt. Det var en ren gissning. Mm. Liksom. Ja, Kranas ligger lågt i hoppet. Så i fall kanske blir det en potentiell kill här. Fast nu kommer då den fina kombinationen. En Nifora och det verkar som ja, Pharaoh kommer gå ner. Ja, det är just det när Nifora blir över 6. Då kan det ju de här ganksen komma från ingenstans. Och det är svårt att liksom veta vart man ska stå för att undvika allt det här. Kronos stoppar GPM fortfarande. Däremot börjar även Forsaken Archer få lite farm. Yes. Han har späckar. Man brukar inte späcka på ut i någonting. Det var mer innan. Ja, det var mer för han skulle få den grejen. Men det är ju relativt standard att man typ skiter ut in på Forsaken mest för att den är värdelös. Eller har det ändrats kanske? Alltså innan var det mer värdelöst för då var han tvungen att stå still så samtidigt som ultin var igång. Men nu kan jag ju röra sig och stå och auto-attackera själv. Så, här. Så okay. Det är därför det är en liten buff som jag gjorde för ett tag sedan. Ja, det är gruppering, topp. Vill försöka få ut till tornet. De kommer definitivt skydda det. Ser man ju att, ja, de är tre perser. Och nu kommer då Nifora se vart den kommer lägga den. Och den kommer här. Vi ser ifall de kommer hinna se det innan någonting händer. Och där ser jag. Illa är att tyvärr kommer stod i princip still. Ja, det är går väldigt bra för Lidia sedan just nu. För, ja, de får en kill på nu inför också. Det blev en väldigt fin turnaround på den initiation från Hellborns sidan. Ja. Det kommer sluta med tier 1 torn för alla också. Fem torn, fem pers och torn. Så att, ja, vi snowballar relativt tidigt här redan vid 13 minuters marker. Liksom det. Det gör mycket. 9k guld liksom det. Ja. Vi har delat av gamet så är det en del. Moraxus har en portal key. Ja, Kronos går då för en rune cleaver. Se hur lång tid det kommer ta på honom att farma upp den sista delen då. Det borde inte vara så länge. Just att han har rätt mycket damage och Om man blir orörd så här. Ja. Men nu verkar det som att han pushar. Ja, då ska jag bara försöka ta lossigt. Jag saknar ju bara 1000 guld dessutom, så vi säger. Ja. Jag menar, de har ju inga. Jo, de har en ward i mitten. Om inte det, nej. Nej, det är Lidia. Exakt. Det är också Lidia. Förlåt, jag är Fireblind. Så att jag såg också skillnad på den gröna och grön och röd. Det är lite problematiskt, det MOBA-spel överhuvudtaget. Ja, tack och lov att det finns Fireblind-mode liksom. Jag vet inte ifall Heroes of New Earth stödjer det. Jo, de har det. De hade i alla fall det i de gamla versionerna. Okej. Ja. Då är det lite blått och rött. Då är det. Ni får Moraxus DD. Däremot såg ju antagligen förhoppningsvis Hellborn-sidan det genom sin ward. Jag vet inte ifall de har den kollen liksom. Det är många som glömmer av att titta ofta på minimappen. Det kan ju vara riktigt lurigt. Oj. DD Moraxus, 147 damage. Och nu har jag Tempest PK också, så det kommer bli riktigt bra teamfight nu. Och antagligen kommer Moraxus kör in på Plague Rider, så ifall han får massor med spö. Ja. Först tog den killen med glädje, såg jag. Vilken carry gör inte det? Ja, såklart. Även ifall support och sånt så jag har lite pengar och sånt också. Men det är viktigt att få farm på carryn överhuvudtaget. Verkar som man kommer gå för en Geo Meter Spain.
Och där kör... Varför stod Peppos där? Ja, det är en bra fråga. Det är en bra fråga. Han trodde han bra var det i alla fall inte. Nej, han åkte ner rätt fort. Men nu kommer nog Fairwalker ner. Möjligt. Nej, ja. Han råkade misslyckades, såg det ut som. Och gick tillbaka. Men Nifora kommer gå ner. Antagligen, nej. Tempest går ner först. Och, riktigt, alltså han överlever ja, det. Ja, Nifora. Riktigt nice. Och då tyvärr så dog ju Forsaken Archer. Det är... Fyra pers fick de där. Det var inte så där jättebra. Oh. Så i alla fall Moraxus kommer klara sig ur detta. Jag tror inte att han... okej. Okay. Oh, han är nog nere. Så ja. Ja, Genocide. Det är inte så mycket att säga om det. Det är rätt tragiskt mot Lion-sidan att det slutade så dåligt efter fighten. Trots att de har haft PK... på Tempest och sånt, men de körde lite för aggressivt, vilket slutade med genocide, så det är sånt man får ta. Yes, de fick ju det trots allt tornet, men jag vet inte ifall det var värt traden, riktigt. Med just att Karin dog dessutom, som skaffar Geometer Spain nu. Ser vad ni får av att köpa. Så ifall han kommer köra på tier 2-ton här nu då. Ja, nu får Kronos sin älskade Rune Cleaver. Kommer göra lite mer damage nu. Så man kan utnyttja rätt sin fördel och falla med också. Ja, det kommer ju definitivt hjälpa han. Oh, Moraxus tippar in där. Playgrader får riktigt mycket USB. Ja, han kommer att ta en gå ner också på det hela. Ja, yes. Det gjorde han. Fast jag tog den ännu en gång med en fin volley. Så, ja, de får till 2-tornet. Inte så mycket att säga till om det här, eller? Frågan, de kommer nu i alla fall deffa... Ja, så länge Plague Rider är nere så vill de gärna pusha med tanke på att den... Ja, den är de saknar den ulten, ja, definitivt. Ja, där kör ju de stenhåll på... Kronos där. Ja, och där, nu får vi se då ifall Rune Cleaver kommer hjälpa honom. Nej, ja, det var ulti från Tempest också. Från Tempest där. Fånga med både Kronos och Pebbles. Och Nikora kunde inte göra någonting. Nej. Och det... Ja, och så kom han också. Och där kom Pegg. Ja, sätter de verkligen off guard varje gång här liksom? Vi får se. Jag tror inte de riktigt vill... ta sidan den här matchen, Kala GG, även ifall de lider så den har så sjukt jäkla ledning just nu. Och dessutom får både Raxen topp. Där kom ultin, lite speciell sådan. Ja, desperat ulti liksom. Ja. Så de kommer återhämta sig från det här. Det är ju frågan. Jag tror inte att chansen är liten, men den finns ju såklart. Det är... Ja, det är ju, de är ju väldigt desperata just nu, just att ifall 2K DBR vinner den här matchen så kommer de ju vinna finalen också. Ja, det är ju det som vi spelar final och då vinner de. Jag vet inte hur priserna såg ut, men de är riktigt feta. Det är, ja, det är väl... Och jag menar, det är ju inte dåliga priser för tvåan heller liksom. Nej. Jag hade inte klagat. Nej. Just i år har vi ju fått massor med sponsring för just priser och annat tydligt. Vi kör ett annat system också liksom. Man vinner presentkort. Typ presentkort, man vinner lambitvaluta kan man säga. Vår ena lilla så här, typ växelkurs. Ja. Och i den så kan du handla i våra Max FPS-shop. Där man kan välja bland fina varor. Yes. Okej, jag verkar ha fått en DC. Se hur de kommer lösa detta. Jävlar, vad är jag hungrig nu? Är du hungrig? Ja. Att vara hungrig var för nos. Ja. De har suttit här ett tag. Det är seriöst en apa med vingar. Är du hungrig eller? Ja, det är det.
Jag har alltid trott att det var, alltså jag kör ju på så här jättelåg kvalitet, så att tanken är att jag brukar alltid